Ja men hörni, vad kul att se er igen. Och för er som aldrig har sett mig tidigare så heter jag Elisabeth Åström och är pastor i den här församlingen. Och jag får ju bara tacka alla för den här uppmuntran som jag har fått från er. Särskilt förra veckan när Skellefteå vann silver. Jag har aldrig fått så mycket bibelord, så mycket uppmuntran, så mycket tröst av er liksom. Jag vill bara tacka från djupet av mitt hjärta. Det är fantastiskt när en stad och ens hockeylag liksom vinner silver. Jag tycker att det är underbart. Det känns ju fantastiskt. Så tack för den. Liksom. Förra veckan så predikade jag om hjärtat. Om hur Gud behöver få rena våra hjärtan. Jag drog parallellen till när Jesus rensade templet. Och att han behöver få rensa våra hjärtan. Att när våra hjärtan är igensmutsade, då tappar vi våra känselsinnen kan man säga. Våra sinnen liksom. Och vi tappar livsgnistan. Och livet blir tråkigt. Det blir inte i färg längre. Och jag har ju förmånen att få predika 2 söndagar i rad. Vad roligt. Så jag tänkte fortsätta lite grann. Idag tänkte jag prata om 2 berg faktiskt. Vi ska gå till Sionsberg och så ska vi gå till Sinaiberg och dra den jämförelsen. Och då kommer vi att komma in på att Gud är helig. Och hans helighet. Och vi ska prata lite om det också. Och det står det i Bibeln att Gud har sagt till oss att vi ska vara heliga liksom han är helig. Det är ganska höga krav som Gud har. Det är typ jätteomöjliga, jättestora krav. Men det är ändå dock Guds krav. Vi ska vara heliga liksom han är helig. Så det tänkte jag gå in på lite grann idag med er tillsammans. Och precis som förra gången så hoppas jag att ni har era biblar redo. Eller era bibelappar framme för vi kommer att slå i Bibeln tillsammans idag. Så under tiden ni tar fram den så ber vi tillsammans också för vad Gud vill tala till oss. Gud, vi tackar dig för att du är här och vi vet det. Och vi tackar dig för vad du vill säga idag också. Vi har fått närma oss dig redan idag. Vi har fått öppna våra hjärtan. Men nu tackar vi för att du har ett ord till oss idag också. Så vi ber att ditt ord ska gå in i våra hjärtan och stanna där. Och göra ett gott jobb. Gud, det du gör det är gott. Och det ger god frukt. Så det tackar vi dig för. Amen. Ja. Vi börjar med att läsa om det här ena berget som jag vill prata om. Hebreerbrevet 12 går vi till. Hebreerbrevet 12 och 18. Hebreerbrevet är en bok som är intressant. En av mina absoluta favoritböcker i Bibeln. Och den är väldigt djup. Men den förklarar väldigt mycket skillnaden mellan det nya förbundet som vi får leva i jämfört med det gamla förbundet. Mycket intressant där. Vi börjar med att läsa Hebreerbrevet 12 och 18. Vi kommer att komma tillbaka hit sen. Då ska vi läsa lite mer. Men då står det så här. Ni har inte kommit till ett berg som man kan ta på. Till flammande eld och töcken, mörker och storm. Till basunljud och en röst som talade sådana ord att de som hörde den bad att få slippa höra mer. De stod inte ut med det som befalldes. Även om det är ett djur som rör vid berget ska det stenas. Så skräckinjagande var synen att Moses sa, jag är skräckslagen och darrar. Nej, ni har kommit till Sionsberg och den levande Gudens stad. Det himmelska Jerusalem till änglar i mångtusental. Till en festgemenskap och församling av förstfödda som har sina namn skrivna i himlen. Till Gud som är allas domare och till andarna av rättfärdiga som nått fullkomligen. Ni har kommit till det nya förbundets medlare, Jesus. Och det renande blodet som talar starkare än Abels blod. Se till att ni inte avvisar honom som talar. För om de inte kom undan som avvisade honom när han varnade dem här på jorden. Hur ska då vi göra det om vi vänder ryggen åt honom som varnar oss från himlen? Den gången fick hans röst jorden att skaka, men nu har han lovat och sagt, än en gång ska jag skaka inte bara jorden utan också himlen. Orden än en gång visar att det som skakas ska försvinna eftersom det är skapat, för att det som inte kan skakas ska bestå. När vi nu har ett rike som inte kan skakas, låt oss då vara tacksamma. På så sätt ska vi tjäna och behaga Gud med vördnad och fruktan. För vår Gud är en förtärande eld. Ja. Det här är ju speciella ord.
Och om man inte kan historien och det som refereras till så tycker man att det här är svårt att ta in. Gud som är en förtärande eld och ett berg och töcken och mörker. Och vi har inte kommit till det berget, vi har kommit till ett annat berg. Vi har kommit till en festgemenskap, en skara av heliga liksom. Det låter ju jättehärligt. Men så slutar han, för vår Gud är en förtärande eld. Okej, det är bra men det är också skrämmande och skräckinjagande tycker jag. Så, det han pratar om är ju det nya förbundet, vad Jesus har gjort. Men om vi då läser vad Jesus har gjort här som förklaras, då behöver vi förstå vad de refererar bak till, eller hur? Nya testamentet pekar ju bakåt på hela gamla testamentet i princip. Och det var ju så här, att vi är ju snart på väg till pingst, som Britta också sa här. Och vet ni vad judarna firar pingst av? Vi firar pingst när helig ande kom, men vad firar judarna pingst till minne av? Någon som vet? Några saker som skrevs på några tavlor. Hörde jag någonting? Man firar. Igen. Man firar pingst till minne av laggivningen. När judarna fick lagen, alltså 10 Guds bud på Sinai berg, det firar judarna pingst till minne av. Vi kommer komma tillbaka till det här också. Men Israels folk hade ju gått ut ur slaveriet, ur Egypten, och Mose ledde dem. Där tror jag vi alla hänger med liksom vad som hände. Det som händer sen är att Gud säger till Israels folk att jag vill skapa ett förbund med er. Och jag vill ta er till Sinai berg. Och där så ska ni helga er, ni ska rena er. Och ingen får röra berget som jag kommer att uppenbara mig på. Och sen syns det faktiskt i texten att Gud ville att det inte bara skulle vara Mose som gick upp på det berget, utan han ville att Mose och Aron och de ledarna som fanns där skulle gå upp. Men det slutar med att bara Mose gick upp. Och sen går Mose upp på berget och han har med sig stenar och sen skriver Gud in lagen på de här stenarna. Men när folket inte ser Mose på några dagar, för han är där alltså några dagar, utan det sänks liksom moln och det sänks ner ett töcken, alltså dimma och moln sänks ner där. Och det står det att och Herrens härlighet såg för Israels barn ut som en förtärande eld på toppen av berget. Så här har vi den här förtärande elden som Hebreerbrevet pratar om. Att det såg ut som liksom en eld som bara skulle äta upp vem som helst och sluka vem som helst. Folk var rädda när de såg det. Där uppe på berget så får ju Mose lagtavlorna. Men folket har ju alltså ledsnat under tiden. Eller de ser ingenting, de vet inte, de väntar. Det är ju det här som är kanske det jobbigaste för oss alla när vi väntar på Gud. Då tappar vi modet. Och det som händer är att folket, de gör en guldkalv som de säger, här är eran Gud. Och Aron får vara med där. Och på grund av folkets synd så slutar det med att Gud säger till Mose, nu får du ta fram svärdet och hugga ner folk för att de har syndat. Ungefär 3000 personer ur folket dog på grund av den synden att de hade tillbett en annan Gud. Så när Mose kommer ner med lagen så är det första folk har gjort är att de har brutit mot första budet. Så. Ja. Sen fortsätter ju storyn, berättelsen fortsätter i Andra Mosebok 33. För att då har ju Mose fått tavlorna och han har slagit sönder dem i sin ilska och 3000 personer har dött och de gjorde en guldkalv och folket är sorgset och jätteledsna över sin synd. Och då säger Gud till Mose, gå upp på berget igen, jag ska ge dig nya tavlor, liksom, du ska få lagen igen. Men då är Mose ärlig med Gud, för att det står att han har träffat Gud i ett uppenbarelsetält utanför lägret, och det här kan man läsa om i kapitel 33 också. Mose går ut för att tala med Gud. Han går ganska långt utanför lägret, slår upp ett tält som man kallar för uppenbarelsetältet, och sen pratar han ansikte mot ansikte med Gud. Och folket ser det här och då står alla upp liksom i vördnad så, men Mose går dit och Josua följer med liksom och stannar där med Mose också. Men nu säger Gud, nu ska du gå upp och hämta lagen igen. Och då kan jag
förstå Mose rädsla för att Gud är helig och har visat sig helig, så pass helig att folk har dött. Då skulle jag också som folkets ledare känna bara, ska jag göra det här igen? Och då står det att i kapitel 33, andra Mosebok kapitel 33, vers 12. Mose sa till Herren, se du säger till mig, led detta folk dit upp. Men du har inte låtit mig veta vem du vill sända med mig, fastän du har sagt, jag känner dig vid namn och du har funnit nåd inför mina ögon. Om jag nu har funnit nåd för dina ögon, så låt mig förstå dina vägar och lära känna dig, så att jag finner nåd för dina ögon. Tänk på att det här folket är ditt folk. För Gud lackar ur på folket och vill typ bara gå vidare med Mose egentligen. Så han är helt less med Mose, ber för folket och säger, tänk på att de här är ju ditt folk. Herren sa, min närvaro ska gå med dig och låta dig få ro. Han svarade, om din närvaro inte går med ska du inte alls låta oss dra upp härifrån. För hur ska man kunna veta att jag och ditt folk har funnit nåd för dina ögon, om inte genom att du går med oss så att vi utmärks bland alla andra på jorden? Herren sa Mose, det du har begärt ska jag också göra, för du har funnit nåd för mina ögon och jag känner dig vid namn. Och Mose sa, låt mig få se din härlighet. Låt mig få se din härlighet, Gud. Låt mig få se vem du är. För Mose kände behovet av att verkligen förstå Gud och lära känna honom. För att han har blivit kallad av Gud och Gud har gjort mäktiga saker med honom. Han har fått föra ett helt folk ut och fått se mäktiga under. Men Mose känner fortfarande att jag förstår dig inte. Du skrämmer mig ibland också. Så Mose säger, låt mig Gud få se din härlighet. Och Gud säger det, men här, du kommer inte att få se mitt ansikte, men det finns en plats här i klippan och jag kommer gå förbi dig. Då kommer du få se mig. Ja, vi stannar där lite grann. Det är för att det här kokar ju ner till att Gud är helig, eller hur? Vi pratar om Guds helighet just nu, för vi behöver förstå Guds helighet. Det var det vi pratade om egentligen förra veckan också. Då jag sa att Gud är helig. Han kommer inte att dela utrymmet i ditt hjärta med någon annan. Han vill ha dig för sig själv. Och därför behöver vi rena oss inför Gud. Och den kvarstår, Gud är helig. Så, vad betyder helig då? Vi börjar där. Vad betyder ordet helig? Kan ni ge mig någonting? Avskild. Ja, det är bra. Finns det något mer? Helig, avskild. Ren. Jajamän. Snäll. Ja, han visar sig inte så snäll när han är helig alltid. Men Gud är god också. Det är en del av vem han är. Finns det något mer? Avskild. Ren. Annorlunda. Eller hur? Och han har inte liksom Gud är avskild på så sätt att han behöver inte ha att göra med... Han har att göra med oss på sitt sätt liksom. Han funderar inte hur vi vill ha det, utan han säger hur han vill ha det. Eller hur? Det syns ju tydligt i den här texten. Men helig kommer ju från ordet hel, eller hur? Hel, som är inte trasig. Hel och inte trasig. En helhet också. Vi ser ett exempel på det att när Jesus stod på korset så kastade de lott om hans mantel. De delade inte upp tyget, för tyget var vävt i ett stycke. Det är en bild på Guds helighet. Alltså i ett stycke. Gud delar man inte på liksom och säger du får en bit här och en bit där. Nej, Gud är den han är i en helhet också. Och han är inte trasig, utan han är komplett och fullkomlig. Ja. Och så säger Gud, ni ska vara heliga som jag är helig. Ni ska vara hela som jag är helig. Ni ska vara fullkomliga som jag är fullkomlig. Liksom. Ja, intressanta aspekter här. Vi går vidare till Efesierbrevet, för här skriver Paulus en bön för oss. Efesierbrevet 3 och 16. Jag ber att han i sin härlighetsrikedom ska ge kraft och styrka åt er inre människa genom sin ande. Att Kristus genom tron ska bo i era hjärtan och att ni ska bli rotade och grundade i kärleken.
Då ska ni tillsammans med alla de heliga kunna fatta bredden och längden och höjden och djupet och lära känna Kristi kärlek som går långt bortom all kunskap. Så ska ni bli helt uppfyllda av all Guds fullhet. Här har vi en referens till den här fullheten, den här fullkomligheten, helheten. Men det börjar med att lära känna Guds kärlek. För Guds helighet är också förknippat med hans kärlek. Ja, men vi går tillbaka till Moseboken här, andra Mosebok 33. För att det är intressant att när Guds helighet uppenbaras för oss så uppenbaras det på ett annat sätt. I Uppenbarelseboken kan vi läsa också i slutet av Bibeln, nu är vi i början av Bibeln i andra Mosebok, men i slutet av Bibeln så finns det bilder där de änglarna i himlen ropar helig, helig, helig är Herren Sebaot. Hela jorden är full av hans härlighet. Och Mose har just sagt, låt mig få se din härlighet. Så Guds härlighet och hans helighet, de går hand i hand. Liksom. De förknippas med varann. Om vi läser Jesaja när han får möta Gud, så fyller liksom Gud hela templet sådär. Och så ropar de i templet när han får se Gud, säger de helig, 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 hela jorden är full av hans härlighet. Så Guds helighet visar sig i hans härlighet. Vad är Guds härlighet då? Många gånger kan vi tänka att men när vi står i lovsång och så är det bara så här gött och liksom vi känner att Gud är här, då är det härligt, det är Guds härlighet. Absolut, det är en del av Guds härlighet som vi känner av tror jag då. Vi får möta Guds härlighet när vi får möta Gud. Men när Mose får möta hans härlighet, då säger Gud i andra Mosebok 33 och vi är någonstans vers 21 här. Sen sa Herren, se här en plats nära intill mig, ställ dig där på klippan. När min härlighet går förbi ska jag ställa dig i en klyfta i klippan och jag ska låta min hand vara över dig tills jag har gått förbi. Sen ska jag ta bort min hand och då ska du få se mig på ryggen, men mitt ansikte kan ingen se. Ja, och då ställer ju Mose sig där i klippan liksom och väntar på att Gud ska komma. Och nu är vi i kapitel 34, vers 5. Lite längre fram. Då steg Herren ner i molnskinn och ställde sig nära intill honom och ropade ut Herrens namn. Och Herren gick förbi honom där han stod och ropade. Herren, Herren, en barmhärtig och nådig Gud, sen till vrede och stor i nåd och sanning. Han bevarar nåd mot tusende och förlåter brott, synd och skuld, men låter ingen bli ostraffad. Ja, stanna där. Så Herren, Herren, sen till vrede och stor i nåd och sanning. Där har vi en yttring av Guds härlighet. Det var Gud ropar ut, han säger du ska få se min härlighet. Sen till vrede, stor i nåd och sanning. Alltså Guds godhet, Guds rättfärdighet. Det är yttringar av Guds härlighet. Och jag tänker det vi pratar om ofta här i vår kyrka, det vi verkligen känner vi vill trycka på, det är ju att Guds godhet, Guds rättfärdighet skaffar rätt åt den faderlösa änkan och flyktingen liksom. Det är en yttring av Guds härlighet. Så Guds helighet yttrar sig i hans härlighet. Och hans härlighet är hans nåd och sanning och rätt. Wow! Wow! Så är vi ett heligt folk när det här syns ibland oss. Så är vi heliga, precis som han är helig. Men de här kraven är ju fortfarande höga, för vi vet vad som hände när lagen gavs och när folket hade misslyckats. Då var det 3000 personer som dog den dagen. Men om vi då tänker på varför vi firar pingst, efter Jesus stod och upprättade ett nytt förbund. För det här var det gamla förbundet vid Sinai, med lagen och allting sånt. Det är ju inte det förbundet vi lider under, även om det finns många bilder och mycket lärdomar att dra. Utan vi lider ju under Jesu förbund som han stiftade in oss, liksom, när han dog för oss. Då firar vi ju pingst till minne av att vi fick helig ande, eller hur? Amen. Vet ni vad som hände dagen när anden kom över lärjungarna? Hur många blev frälsta? 3000. Ser vi parallellerna? Eller hur? Men det intressanta är att redan där på Sinai berg,
under det förbundet så uppenbarade sig Gud och sa att jag är den Gud som helgar. Jag är den Gud som gör er heliga. Jehova Emkadesh heter det på hebreiska. Jag är Gud som helgar. Redan där sa han det, jag är Gud som helgar. Men här, när heliga ande kom till oss, då fick vi uppleva verkligen vad det innebar att Gud var den som helgar. För när heliga ande flyttar in i oss, då blir vi heliga. Då gör han ett verk i oss. Och vi firar ju faktiskt att när vi döps, då kommer vi ihåg och vet och påminner oss om den andliga verkligheten att Gud gör oss heliga. Vi får klä i oss hans kläder. Och när Gud ser oss så ser han att vi har tagit på oss Jesus. Och då är vi heliga. Det är så vi är heliga. Så Guds krav är inte mindre, för Gud är helig. Det var ju det vi läste om, att vår Gud är en förtärande eld även när vi kommer till det nya berget, till Sionsberg. Kraven har inte avskrivits, men kraven har fullbordats i Jesus. I vår identitet, i de här nya kläderna vi tog på oss. Och så blev han också Herren som helgar. Han som helgar oss och gör oss till ett heligt och avskilt folk. Wow! Wow! Och jag läste förra veckan så läste jag det att Gud sa att han skulle flytta in i våra hjärtan. Han skulle byta ut det här stenhjärtat som vi hade haft. Stenhjärta refererar ju till stenlagen, eller hur? Sten, liksom. Han ska byta ut och ge oss ett nytt hjärta av kött och blod. Han vill mjuka upp våra hjärtan och göra det genom sin heliga ande. Det står att han ska ge oss en ny ande. En ny ande. Det är genom en ny ande som han gör det. Och det står faktiskt det i Romarbrevet, vi går dit. Så står det om den här anden som han har gett oss. För jag tror ibland att vi kan liksom blanda ihop anden med en känsla eller kanske saker som gör oss rädda på samma sätt som det blev för Israels folk. De såg Gud liksom när han kom, och Gud är ju stor och fruktansvärd ibland, känns han som. Och ibland tror jag att då vi tänker på helig ande så kanske det ibland knyter sig i magen för oss, för att vi tänker att det handlar om att ropa i tungor och allting sånt. När vi egentligen inte från början har förstått vad anden främst är. Vad grunden är. Och då ser vi bara de här yttringarna, de karismatiska yttringarna kanske. Och så kanske vi blir rädda ibland som Guds folk blev i öknen. Men i Romarbrevet 8 och 14 så står det: alla som drivs av Guds ande är Guds barn. Ni har inte fått slaveriets ande så att ni på nytt måste leva i fruktan. Nej, ni har fått barnaskapets ande, och i honom ropar vi Abba, far. Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Och är vi barn så är vi också arvingar, Guds arvingar och Kristi medarvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också förhärligas med honom. Alltså här drar ju referenserna tillbaka igen till det här slaveriet som folket hade gått ut ifrån i Egypten. De var i öknen och så fick de lagen. Och de var rädda. De var så rädda för myndigheter och starka röster att de blev rädda när Gud kom. Men det har inte vi fått. Vi har inte fått slaveriets ande. Utan anden vittnar med vår ande att vi först och främst är Guds barn. Och är vi med våran pappa så är vi trygga. Eller hur? Det är så det bör vara. Har det inte varit så för dig, tror jag att Gud vill hela dig från det. För att du ska kunna förstå vem Gud vill vara för dig. Då behöver Gud göra någonting. Upprätta din pappabild. Därför är det viktigaste i våran tro att vi är barn till Gud. Först och främst det talar Gud om att heliga ande vill göra. Berätta för oss och låt oss veta att vi är Guds barn. Men när vi är barn så har vi också fått ärvt allt han har. Och allt han har, det är ju helande, upprättelse, läkedom, kraftgärningar, tro. Liksom allt han gör också. Allt det här mäktiga, det här förunderliga, det här liksom som kan skrämma oss ibland. Men grunden är ju att vi är barn och att vi ärver det han har. Och även med våran pappa så är vi trygga. Där är grunden. Så därför behöver vi inte vara rädda. Även om vår Gud är
en förtärande eld. För vi vet att vår Gud också är vår far. Och vi ärver alltid med honom. Och vi ska gå in mot avslutningen av den här predikan. För jag tror att Gud vill tala till oss idag. Han vill rota oss och grunda oss i kärleken idag. Han vill tala till oss och säga att du är mitt barn först och främst. Och sen får du ärva allt mitt. Och heliga anden är din. Kraften är din. Den tillhör dig. Men om vi bara är rädda för det, då vill han göra oss trygga i att vi är Guds barn. Först och främst. För våran pappa är fantastisk. Han har allt.